Kommer du ihåg när du började på högskolan? Förmodligen kändes det ganska rörigt i början. Många uppgifter och deadlines att hålla reda på och ett stort ansvar att själv strukturera dina studier. Har du fått ordning på dina studier nu? Är du intresserad av ett extrajobb? Som mentor hjälper du en student med funktionsnedsättning att strukturera sina studier. Det som fick mig att välja bli mentor, det är att jag kände att jag kan hjälpa studenter som behöver hjälp. Tillsammans sätter ni upp tydliga och utvärderingsbara mål. Det är inte meningen att du ska vara extralärare. Ditt uppdrag är att hjälpa studenten att hitta sin egen struktur. Det är det första vi gör. På första träffen då använder vi oss av mentorshandboken. Går igenom de olika stegen och lägger upp vad som funkar bra för oss båda. Ibland träffas vi och ibland tar du det genom till exempel mobil, sms eller så ringer vi varandra. Och alla studenter har olika studietekniker. Det är ingen, alltså det funkar ju inte likadant med alla. Så är det ju. Vi brukar diskutera ju, sitta och prata om hur vi ska gå framåt. Och då diskuterar vi och det ger mig jättemycket. Eftersom jag lär mig av dem precis som de lär sig av mig. Det är konstigt, för det man har lärt ut till sin student, det har man försökt att prova på själv också. Man lär sig hur man ska hantera olika människor, olika sits. Precis som jag sa, tålamod får du mycket av. Du blir framåt. Du känner att du gör något gott liksom. Du sover gott, mår bra. Jag mår jättebra av det. Det ger ju väldigt mycket glädje också. Framförallt glädjen att se när de klarar det. Är du intresserad av att bli mentor? Hör av dig till vår samordnare. När jag känner att jag har fullt stöd av samordnaren. Hon finns där när jag behöver. Och det är bara till att knacka dörren och komma in. Och så kan vi prata om hur det går med studenterna. Det enda råd jag kan ge det är att tveka inte. Bara gör det. För det ger så otroligt mycket. Att få hjälpa en annan människa, en annan student. Det ger så otroligt mycket. Överlag att lära känna en ny människa är ju något stort. Det ger jättemycket.